När Rinkeby och Tensta byggdes tippade sten, grus och sopor i en hög på Järvafältet. Det blev Granholmstoppen. Den skulle blivit dubbelt så hög och fått skidliftar, men eftersom tippen var på träskmark så sjönk kullen ihop. Kommunen brydde sig inte och det blev ett igenväxt, skräpigt och otryggt område. Men så kom Mats Löv och skapade Järva discgolfpark. Platsen blev som det var tänkt från början, en mötesplats för sport, lek och aktivitet. Tensta fick ett utflyktsmål. Om man bor i Rinkeby och får besök av brorsan från Göteborg kommer man hit. Om man flyttat från Tensta till Söderort kommer man tillbaka hit med sina vänner. Tack vare Järva Discgolf Park så har det här, som kom hit för 21 år sedan, så har det här området blivit så här fint och vackert och öppet. En park har det blivit. En park för lek och aktivitet för alla. Området blev så fint att kyrkogårdsförvaltningens tjänstemän ville ha det till sin begravningsplats. Men området passar inte som begravningsplats. Burajils heter jag. Rinkeby bor sedan 1987. Begravningsplatsen behövs här ute i Järva. Men inte den här platsen som discgolfverksamheten pågår. Den är inte lämplig ur muslimsk religiös synvinkel som jag har konsulterat med de lärda. De säger att det får inte förekomma en begravningsplats på en gammal soptipp, sjöbotten eller skogsområde. Dessutom gör tekniska problem att varje gravplats här skulle kosta minst 120 000 kronor enligt kyrkogårdsförvaltningens egna uppskattningar. Förvaltningen kanske inte kan genomföra sitt projekt även om planen blir godkänd. Det behövs kistgravar i norra Stockholm. En stor utredning pekade för 13 år sedan ut Hägerstalund som den bästa platsen på Järvafältet för det. Problemet var motocrossbanan som låg som en propp i landskapet. Men det är inget problem längre. Banan har tillstånd bara till 2017. Planeringen av en begravningsplats på Hägerstalund kan börja nu. Den plats alla tyckte var bäst från början.